Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag står jag här med 2 trevliga nyheter för dig som tycker om att träna, framförallt utomhus. Nyheterna heter Backbeat Fit 3100 som är True Wireless Headset och så har vi Backbeat Fit 2100 som också är trådlösa men har en bygel emellan. Och det som är extra intressant med de här modellerna är att de inte stänger ut omvärlden helt. De lägger sig inuti örat men de täpper inte igen örat så att man fortfarande hör det omkring en. Väldigt bra om du till exempel tränar i trafik eller om du är ute på skogsrundan och inte vill bli kappjagad av ett rådjur. Vi har inga rapporter än på att någon människa har blivit kappjagad av ett rådjur med de här lurarna på, vilket är väldigt bra tecken. Plantronics kallar den här utformningen för Always Aware, så är du ute efter att kunna höra din omgivning samtidigt som du har lurarna på och musiken igång, så bör du kika på de som har den beteckningen. En nackdel med detta är ju såklart att man inte får ett helt omslutande ljud för att det kommer in annat ljud också, så man får inte samma tryck i ljudet, framförallt inte lika mycket bas. Men Plantronics har ju även modeller för det, till exempel In-Ear-modellen Backbeat Fit 350 och On-Ear-modellen Backbeat Fit 505. De två modellerna, Backbeat Fit 3100 och 2100, har samma elektronik i mångt och mycket. De är båda blåtandsbaserade. De har samma hörlurselement i sig. De har de nya touchkontrollerna som vi kommer gå igenom. Men där då 3100 inte har en kabel emellan de två olika hörsnäckorna. Medan 2100 då har samma slags bygel som vi hade på föregående generation. Men innan vi hoppar in och kikar närmare på de två olika modellerna kan vi prata lite mer om knapparna. För det är touchknappar och de är likadana på båda modellerna. Båda knapparna är multifunktion så att de har både att man kan tappa, hålla inne utan att trycka och hålla inne när man trycker. Man har ett klick och en touch så att man då kan använda den på olika sätt. Båda styrs med Backbeat-appen i iOS eller Android där du då kan ställa in vad knapparna ska göra. Och bland annat så går det att till exempel ändra hur tab-funktionen funkar så att man till exempel kan använda direktfunktioner till Spotify-listor, köra igång Google Assistant eller fråga vad tiden är. Det är ett par på kontoret som använder de här ett tag nu för att testa detta och det funkar faktiskt väldigt bra. Framförallt är det väldigt trevligt att kunna ställa in precis så som man vill. Så man har ju en färdig inställning så man får en liten quick install guide som visar vad det är som standard. Men sen är det bara att anpassa efter behov. Men nu så tar vi och pratar om modellerna och då börjar vi med flaggskeppsmodellen, alltså Fit 3100. Om vi börjar med 3100 så har vi både den svarta och den grå modellen med oss här. Och precis som alla True Wireless så kommer det ett laddfodral som man alltså laddar lurarna i och så kan man ladda laddfodralet separat så blir det som en powerbank för lurarna. Vi har 5 timmars batteritid som standard i lurarna och så har vi ytterligare 10 i laddfodralet. Vi får upp till 1 timme till på en snabbladdning på 15 minuter och vi får full laddning på 2 timmar. Fodralet i sig har också plats för laddkabeln till själva fodralet. Och den här kabeln är en väldigt kort variant som då har micro-USB som då laddar fodralet och fodralet i sin tur laddar hörlurarna. Fodralet har en enkel mattsvart design med en liten Plantronics-logga där och en liten dragkedja. Och för att ladda lurarna så trycker man helt enkelt bara ner dem i hålet här och så sätter de sig på plats. Och fodralet är formgjutet för just de här lurarna. Plockar vi upp de här så kan vi kika lite närmare på själva lurarna. Och det är den här formen då, Always Aware-formen som de kallar det, som möjliggör. Så den här sticker in i örat men den fyller inte alls ut på samma sätt som en in-ear-lur gör. Sedan ser vi även att det är sport. De har ju de här små byglarna då som får dem att sitta mer stabilt på örat. Så den här går bakom örat och den här sitter inuti örat. De här är ganska givmilda med storleken så det är one size fits all. De trycker inte åt särskilt mycket, det är knappt som man känner att man har på sig dem. Men de sitter väldigt stabilt. Vi har låtit vår träningsnarkoman här på jobbet springa några mil i dem och han har aldrig tyckt att de är på väg att ramla ur. Vilket alltid är trevligt. Bygeln här har en liten subtil struktur här ute men i övrigt bara matt gummi som har väldigt bra ytskikt. Och touchknappen här då, den har kanske inte syns i kameran men det är lite som att titta på olja, att det skiftar färg beroende från vilket håll man ser på dem. Väldigt spännande design som tack vare att den är i ett stort stycke ändå ser stilrent ut. Jag personligen tycker det här är en snygg design. Den är lite kaxig även om den är enkel. Får lite färg vid öronen utan att det är RGB på dem. Och det här är ju sportlurar så även om du dryper av svett efter 5 minuter så kommer de fortsätta fungera. De har IP57-klassning så de är både vatten- och svettåliga så det är bara att träna på hur hårt du vill. Värt att notera är också om du kör den svarta modellen så får du röda pluggar. Men de har fortfarande samma ytskikt här på.
Och hoppar vi över till 2100 ser vi att det är en väldigt lik konstruktion, förutom att den då har en bygel som löper hela vägen. Detta gör att själva hörluren här är lite mindre, men i övrigt ser de väldigt lika ut. Även här har vi då matt gummi och så har vi lite struktur här nere. Vi har samma funktionsknapp här på sidan som skiftar i färg. Vi har samma form här på pluggarna och samma anpassning för sport. Vi har också samma IP57-klassning. Det som däremot skiljer är batteritid och hur man laddar dem. 2100 har upp till 7 timmar batteritid som standard och så har den även micro-USB-kabeln direkt in i headsetet så att du laddar direkt i kabeln. Även här gäller samma, en snabbladdning om 15 minuter ger upp till 1 timme i lyssning och 2 timmar ger en fulladdning. Och till skillnad från 3100 så har 2100 en förlagad, den ni ser på övre delen av bild nu. Den här är i mångt och mycket samma fast den inte har de här knapparna. De har också bytt ut hela designen så den nya är lite mer slimmad och snävare i designen. Men däremot skulle jag påstå att bygeln i sig är lite mer givmild på de nya. Den här är lite mer styv i konstruktionen. Ja, det var Backbeat Fit 3100 och 2100. Två trådlösa headset som har en ganska naturlig plats på marknaden just på grund av att de har den här halvöppna designen som gör att den passar väldigt bra för dig som tränar utomhus. Så är du trött på att bli överraskad av bilar eller hamna i slagsmål med älgar i onödan så är det här något du definitivt bör kika på. Och är du ute efter andra typer av lurar så har ju Plantronics det också som sagt. Vi kommer länka dem här nedan och vi hoppas att du återvänder till nästa video där vi kikar på någon annan produkt. Jag är Johan på Inet och vi hoppas att vi ses då. Jag hoppas det. Hej då!